Gör du, Fredde? Kollar. Nu ska du jaga skrävling. Men vinden ligger fel. Mot vad jag hade tänkt mig. Så. Nej, åker upp henne. Nu kommer han här. Kom den hit. Du är bortanför nu. Nu är han här. Nu gick han efter den andra. Det lever inte alla fall. Ja, bra! Men vilken duktig tjej! Va? Jag tar ingen grevling inte då! Jag tar ingen grevling inte då!
Ja, det är bra också. Det är bra. Ja, duktig tjej. Ja, vilken duktig tjej. Det är bra, Axa. Det är bra.